Hej, jag heter Björn Lindgren och jag är språkrör för Grön Ungdom. Jag ska nu prata om den svenska vapenexporten. Men först ska jag snabbt säga att det var ett tag sedan jag videobloggade. Om du tycker att det är värt att jag fortsätter att blogga, lägga tid på det. Om det är värt för dig att fortsätta lägga tid på att titta på de här bloggarna. Kommentera då så jag vet om jag ska fortsätta eller lägga tiden på annat. Vapenexporten var det. Igår kom siffrorna för vapenexporten i Sverige förra året. Den ökade då med 1%. Det låter inte alls så mycket, skulle man kunna invända. Ja, om man inte känner till att vapenexporten året innan det låg redan på en väldigt hög nivå. Året innan det. På 10 år har Sverige fyrdubblat sin vapenexport. Så att vi nu är bäst i världen på att sälja vapen. Inget annat land i världen säljer så mycket vapen per person som Sverige. Jag har nog aldrig skämt så mycket för en första placering i hela mitt liv. Förutom att det är förkastligt att säga att vi sprider en massa vapen omkring oss i världen, så säljer vi dessutom mycket av det till diktaturstater, till länder som inte respekterar mänskliga rättigheter och till krigförande länder. Mot de regler som finns idag för den svenska vapenexporten. Plats nummer 2 på största importörer av svensk krigsmateriel var Saudiarabien. Där har man ju hört både en och två rapporter om kränkningar av mänskliga rättigheter. Kan man ju lugnt säga. De har dessutom med och slog ner de folkliga upproren i Bahrain förra året. Vi säljer också vapen till Förenade Arabemiraten, en annan diktatur. Vi säljer till Indien och till Pakistan, som ju är i konflikt mot varandra. Och då passar vi på att sälja vapen till båda parterna. Smart. Är det som kallas neutralitet kanske? Vi säljer vapen till alla, överallt. Jag vet inte. Dessutom säljer vi vapen till USA, som är ett högst krigsförande land. Förutom att det här är väldigt omoraliskt i sig, så säger det emot väldigt mycket av vår andra utrikespolitik och det andra vi försöker åstadkomma i världen. Med ena handen ger vi demokratibistånd runt om i världen. Med andra handen säljer vi vapen till diktaturer. Smart politik. Eller girig politik, kanske. För jag tror att det är ganska mycket det som ligger bakom. Riksdagen fattade förra året ett beslut om att vi ska sluta exportera vapen till diktaturer. Det fattade man i maj förra året. Sedan dess har ingenting hänt. För, gissa vilket parti? Jo, Moderaterna. Säger stopp. Handelsminister Ewa Björling säger stopp. Hon förskjuter fördröjande processen och än så länge har man inte ens börjat utreda frågan om hur man ska ändra lagen. Moderaterna hade på Alla hjärtans dag en kampanj där de sa: vi älskar människor. Jag funderar på vilka människor egentligen är de menar att de älskar. Om vi samtidigt säljer vapen till diktaturstater. Eller är det kanske så att Moderaterna och Ewa Björling älskar människor men älskar vapenpengarna lite mer. Den som lever får se. Den som inte blir ihjälskjuten med svenska vapen alltså.